allihopa och välkomna till en ny video. Idag så vet ju ni att jag ska efterlikna den här sminkningen. Och den är även i samarbete med Boho och Apparel. Så efter den här sminkningen så kommer jag att visa upp lite snygga kläder därifrån. För det vet jag att ni gillar när jag... Alltså som sagt Shein, det är lite samma stuk på Shein och Boho känns som. Så vi ska se hur kläderna från Boho sitter. Det är viktigt. Men, och sen även i slutet av videon så kommer jag även att berätta vem som vinner 2 stycken setting sprays. Det ligger i ett paket här borta, så jag ska visa det. Men, som vinner då Dewy, en varsin sån här. Och även necessären. För ni då för 2 videor sen så kommenterade ni under min video om ni ville vara med och vinna det här. Och det var väldigt många. Så då ska jag lotta och se vem som faktiskt vinner. Så roligt. Men som sagt, vi ska efterlikna den här bilden först och främst. Och alltså, ja. Det är ju det här Fox Eye som har gått runt väldigt länge. Men ja, jag tycker att vi sätter igång med lite ögonkräm. Från Clarin som vanligt. Och till hudvård så kommer jag att använda det som jag har använt lite av tidigare. Och det är ju då ett Glow Obsession här från Hollywood Skin. Och sedan... ansiktskräm från Rebecca Stella. Sådär, och om vi tittar på ögonbrynen som hon har här så är de liksom relativt liksom uppåt. Så jag tänker om vi tar min The Brow Gel. Jag tycker att det här är den absolut bästa eyebrow gel. Så om vi tar den och så sätter vi uppåt här. Inte som soap brows, men vi sätter upp dem. Så att de ser lite buskigare ut. Och sen så ska vi göra det här relativt naturligt. Så vi kör min Anastasia. Och fyller helt enkelt i där vi tycker. Så här nere. Så tar jag väldigt lite produkt. Så det här brow gelet är så bra. De liksom står upp direkt. Så om ni ska ha ett så rekommenderar jag verkligen det här. Sådär, och då behöver man liksom inte göra så mycket med brynen. Och de ser liksom mer liksom livfulla ut än innan. Och sen sätter vi på lite ögonsugsbas och det är ju som vanligt MAC Paint Pot. Som sagt, det här är lite av en fox eye som vi då ska få till här. Så det ser ut som att det är lite grann. Just det, har jag ens berättat att jag också ska testa Chanel. Alltså det är, ja jag har ju inget från Chanel. Det är då deras krämbronzer som ser helt fantastisk ut. Så den kommer jag även att testa. Deras Les Beige, jag vet inte. Men jag tänker att nu tar vi bara en bronzer här. Och jag tar då den här från Butter Bronzer. Och sätter den liksom här i ytterkanten. Och för att få den här fox eye så liksom ska man dra ut det här lite. Ser ni att liksom det går ut där. Just det, det de har är att det är en eyeliner gjord på en puderprodukt. Så det måste vi ha. Så jag tycker att vi tar den här paletten. Och så tar vi den skuggan. Det här är från Juvia's Place. Så vi tar den här kanten. Och så placerar vi den. Liksom om man följer. Liksom linjen lite. Här. Och så tar vi med lite fluffigare borste. Och så lägger vi den här. Tar den här skuggan.
så blir det klart. Vi kanske borde ta mer specifikt. Vi tar en sån här borste. Och i och med att vi gör ögonen först, så kan vi då fixa till den här linjen sen efteråt med concealer. Det är så lätt att få till en bra linje. Så för er som tycker att det är svårt att göra eyeliner, börja med det här. För det blir så mycket lättare. Och hon har ju verkligen något skimrigt här på sina ögon. Så jag tänker att vi använder Interstellar här från It, eller från LH Cosmetics. Jag har typ inte använt den här sen senast. Men jag tar på fingret. Och så placerar vi det här. En väldigt simpel ögonskugga. Men som ändå gör så mycket. Så, och här blir det liksom väldigt naturligt liksom. För liksom det följer med upp om det inte ser för konstigt ut. Men vi får jobba på det sen helt enkelt. Så nu ska jag bara tvätta mitt finger till primer. Jag tycker att om man tittar på henne, hon har väldigt matt hy. Så vilken primer ska jag ta nu? Vi tar den här Pore Me Away från In the Beauty. Till foundations kommer jag använda den här från Fenty Beauty. Och med en borste från Real Techniques. Alltså den här luktar yoghurt. Det är otroligt härligt. Gud, och snart är det dags att testa bronsen. Wow. Gud, jag kände dock att allting blev matt av den här. Alltså jag känner mig verkligen så off idag. Det är så här, gud, jag har, det är dels att min C-uppsats ska in om 2 dagar. Och att det bara varit väldigt mycket med insparken idag. Gud, min hjärna, jag är så seg. Så förlåt för det. Att det bara är så här. Det känns verkligen som att det här, det liksom fäster inte. Jag vill ta lite extra hydration. För det känns som att det behövs. Och så tar vi svansen. Kom så här. Alltså, så tar vi baksidan och duttar in allt det här. Så, nu fick vi lite mer hydration. Som var väldigt nödvändig. För att det här liksom ska kunna se bra ut. Och vad ska jag använda för borste? Det känns som att en sån här stippling brush känns som någonting som man har använt till just den här produkten. Så jag tycker vi testar. Chanel. Les Beige. Okej. Stippling brush, den här från H&M. Luktar dyrt. Det kommer inte jättemycket. Men den är väldigt naturlig. Och det kan bli problematiskt ibland liksom. Man ska applicera en krämbronsar. Och så kommer det så här asmycket. Medan den här liksom kan vi bygga upp. Ja, nu är den förstörd också. Inte alls lika snygg som innan. Men otroligt fin färg. Och jag tror att det var en bra borste att applicera med. Fatta i sommar, då kan man ju typ bara ha på sig den här. Och concealer. Och sen är man klar. Ja, väldigt nöjd med resultatet. Men man måste också ha i åtanke att den kostar otroligt mycket.
Men ja, den gjorde jag vad den skulle. Jag ska dufta in det här lite. Det som kommer rädda alltihopa är Conceal and Define i färgen C8. Det här är så bra. Så om vi tar borsten och så går vi till den här linjen. Och där har vi städat upp den. Ser ni hur sharp den blir? Från att inte ha varit det innan. Och kolla nu på den här. Nu är det liksom en helt annan vinge. Så vi tittar på bilden igen. Alltså allt är otroligt perfekt. Det känns som den går ner lite här. Ta på hakan. Och sen duttar vi in det här med sponge. Men hy ser perfekt ut. Och hon har väldigt så här, alltså ljusa, hon är väldigt ljus under ögonen. Så jag tar mitt löspuder från Huda Beauty. Duttar lite här under. Så vi städar upp contouren. Och så tar jag min setting powder eller setting brush och bara duttar in det här liksom, samtidigt som jag typ tar bort det. Nej, vi ska nog lägga på lite mer för att bara sätta den här krämbronsen. Och då tar jag en favorit här från Jouer och så tar jag typ båda och bara sätter precis här ovanpå. Och sen så verkar det inte som att hon har så mycket rouge egentligen, utan den är väldigt bronzy. Och då har vi en som är Life's a Peach från L'Oreal. Så vi bara tar liksom främst här i ytterkanten. Märkte ni vad jag gjorde? Att jag typ missade helt och hållet highlighten. Men ja, vi kör främst liksom här. Och nu, alltså ni märker, jag är helt, ja, man har såna här dagar, ni vet liksom när man är så här. Ja, jag måste bara, liksom, och det är en sån dag. Jag känner bara så här, jag måste ut och gå och typ rensa tankarna lite. Men jag måste redigera den här videon efteråt, men ja. Ja, till highlighter ska vi köra den här My Love från Pixi. Den kom, ni ser! Jag fick ju lite glow här från rougen. Jag ser egentligen inte om hon har så mycket, om hon har glow. Så vi tar lite blandat och bara lägger här på. Så fint. Wow. Men så den här highlighten är perfekt, speciellt med den här borsten. Är jag i chock över hur fint det är. Och sen vill jag jämföra lite här. Här har vi, alltså ska vara så otroligt dewy set. Ska vi se om jag säger wow, det här gör skillnad. I och med att nu har jag använt Kajas här några dagar. Får vi se om vi ser någon så här instant glow. Nej men alltså snälla. Min highlight. Det är så sjukt. Och så här ser den, ser så här bra ut i verkligheten också. Det är det som är så sjukt.
Så jag tänker att vi tar den här paletten och så tar vi den här extremt guldiga. Och så lägger vi det här. Så. Hur... Och sen har de ju en ljus skugga här i ögonvrån. Så vi tar här. Och även här. Vi kör lite Vans. Det känns som att de har specifikt mycket här. Att de typ sträcker ut det ut i kanten. Läpparna, de ser väldigt bruna ut. Så jag tycker att vi tar den här från Kaja. I färgen Sonoran. Som inte är så mörk. Men alla gör så här. Och så ser det ut som liksom det. Vi har den från Stripdown här. Och på läpparna så har hon ju någonting alltså väldigt beige och blankt. Har jag någonting i den färgen? Ja. Yash. Den vet jag är rätt brun. Men sen så är det lite ljusare. Så vi sätter på Myth. Här. Och sen ett gloss. Jag tänker att vi tar Infinity Glass. På läpparna. Jag tycker att vi tar lite Infinity Glass. Här. Så att det blir extra glansigt. Ska vi avsluta det här med ett annat sesseringsspray kanske? Nu bara testar allt jag har här. Lite NYX Duo Finish. Vars spray är så bra. Den är så skön. Så här är då den färdiga sminkningen. Jag tycker det, om jag gör så här. Så ser det lite ut som en fox eye, även fast jag har så runda ögon. Så, vi går vidare till kläderna. Så, och nu är vi här i mitt sovrum igen som ni har sett så många gånger. Men ja, jag vill bara säga att den här klänningen jag har på mig nu. Den är inte för, den är för Shein från förra året. Den är fantastisk. Men nu ska vi se några plagg från Boho. Okej, alltså kolla hur... Alltså gullig klänning. Det här är ju så här som klänning som känns som man ska så här, ja, springa iväg på så här. Jag är med, lever på 60-talet. Det är så här, det är så här, oh taxi, en sån klänning. Eller hur? Så den går ända vägen ner dit. Och alltså den är så gullig och liksom går upp så här. Det var lite svårt att få över mitt sminkade ansikte, men det gick bra. Men man får typ alltså det är många som har hört det här med att man sätter på sig en påse över huvudet, farligt. Sätter på sig en påse över huvudet och sen sätter på sig klänningen. Så det, eller plagget liksom. Men är så himla gullig. Eller hur? Och ja, så den här såg ut så som den ska i alla fall. Får se när man gör det. Ja. Här är ju då en klänning som är nog det sjukaste ni har sett. Ja, det här måste ju definitivt fixas med någon band här. Det här är... Jag vet inte riktigt hur jag tänkte här.
Vi tyckte väl att det skulle bli lite cool. Är det här meningen att man ska ha över? Man kan ju inte ha den så här. Nej. Det här kanske är en lång kavaj bara. Eller är det det? Den är ascool, men man visar ju allt. Så ifall någon vill bjuda mig på en neonfest, så kan jag komma. Ja, men alltså den var jättecool. Verkligen. Jag måste bara hitta ett sätt att liksom använda den. Men om man är brun så lär mig kunna göra det. För den är väldigt olik. Men jag vet bara inte hur de tänkte här. Oj då. Okej, den här är lite stor. Annars är den ascool. Jag tänkte att jag kör en storlek större på allt. I och med att ja, det är lite, så här, lite konstiga storlekar. Och därför tog jag i medium i alla. Men här ska jag inte sitta så här. Den här ska ju sitta tight. Hur löser man det här på bästa sätt? Ska man sno ett sånt här band? Och det är väl kanske det man får göra. Även fast det verkligen inte bör vara med. Och så bör man definitivt ha ett par nudetrosor och inte vita under. Så ja, den här är också så himla cool. Om man liksom vill vara väldigt classy. Och det ser ut så här nedanför. Japp, japp. Och sen har vi den här härliga toppen som liksom är nice att man pysslar med kvar. Men som är liksom så enkel och så gullig. Och jag älskar de här volangerna här ute. Så den gillade jag. Så, nu är det dags för tofflor. För det, de har så otroligt fina skor på Boho. Nu ska ni få se. Så, nu är jag här nere. Kolla på de här. De är så snygga. Liksom så enkla tofflor, men liksom så snygga. Och de har alltså så många olika tofflor. Så det är så kul att se. Och sen andra paret ser ut så här. Alltså hur fina. Det är så perfekta tofflor. Så, och det var det. Och nu är det dags för lottning. Vem ska vinna paketet som är helt oöppnat hittills från Kaja? Så, nu ska vi gå in och, för det finns här YouTube, Så nu håller de på att ladda in alla kommentarer. Så får vi se vem det är som vinner. Okej. Okay. Start raffle and pick random winner. Start. Jonna Berger! Grattis, grattis. Wow, hade varit en dröm att få testa min Instagram. Jonna. Så, och nu ska vi bara se om den här personen följer mig, och det gör den. Så, grattis Jonna. Skriv till mig på Instagram så att, ja, du kan få det här hemskickat till. Ska vi öppna det här? Jag känner såhär, jag måste ändå se så att allting stämmer. Här låg den. En necessär och två sändningsspray. Så jag tänkte att jag faktar det i samma låda, men med liksom ny lapp. Ja, tack alla ni som var med och tävlade. Det kommer snart nya tävlingar, så var inte ledsen för att ni inte vann. Jag ska försöka ta lite mer frekvent. Ja, så att det blir liksom roligare för er. Så ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Och om ni vill handla någonting, så glöm inte att använda koden. Så om ni vill få 45% rabatt på Boho, så är det bara att använda koden APPAREL45, så får du då 45% rabatt.
Jag hoppas i alla fall att du tyckte om den här videon, att ni tyckte det var lite kul med en tutorial. Så ja, så ses vi i nästa. Hejdå!